Jag kan inte förlora. Måste lova att göra allt ni kan. Jag lever. Men barnen lever. Men det är ingen barn. Finns det verkligen ingenting ni kan göra? Dessvärre, vi må bara hoppa att det faller av. Doktor Levin, har du funnit en amme? Hon tränger svårt den här ställningen. Jag ska på in. Fantastisk. Alla de här håren, när försvinner de? De försvinner aldrig. Hon ska aldrig närmare fönstret än där. Förstått? Jag förstår. Man tror jo, når man er ung, at skønheden, den er selve livet. Men hvad er skønheden egentlig? Så kima er man ned i sit om sektfælser blandt i det ekstraordinære.